Hej och välkomna till dagens lilla tv-avsnitt. Jag tänkte prata om någonting som vi alla känner till under namnet stativ. Det här har vi ett stativ. Jag kommer visa totalt 9 stativ. Det här stativet är stativ nummer 1 som jag tänkte så sakteliga fälla upp och visa dess olika förmåner. Det här stativet är ett väldigt litet fint stativ som ni säkert har sett allihopa ute på olika fotograferingstillfällen etc. Och problemet med marken är att det är väldigt långt ner till marken så att jag når inte. Men tack vare det här stativet så behöver man inte böja sig så mycket. Dock blir det väldigt ostabilt när det står så. Så jag fortsätter här uppe på bordet. Det här stativet är alltså ett väldigt lätt och nätt och litet och trevligt stativ där benen kan fällas i olika vinklar. Och det är det som är själva poängen med det här stativet. Många stativ är ju uppe i luften på det här viset. Men eftersom man kan fälla ner så här så kan du få det väldans lågt. Oerhört trevligt. Mycket trevligt på alla sätt och vis. I övrigt så låt oss gå till en modernare variant av det här lilla stativet. Den här racka bajsaren. Se. Platt. Tar ingen plats i väskan. Man får nästan ner den i bakfickan. Men bara nästan. Den kan nog inte få det här låga golvprofilen som det förra stativet kan. Det här stativet är upp i luften och får då en snubbelförmåga. Att man kan snubbla på stativet. Men det är trots allt oerhört bra. Sjukt vanligt och man kan... Så. Om vi då går upp i lite större stativ. Stativ i den här storleken. Jag skulle vilja påstå att den här storleken är väl bland de vanligaste stativen bland fotografer. Det här är typiskt 004-stativ av lite äldre modell. Så här brett. Det finns ju mycket plattare men de här är breda. Jag tänkte visa det vanligaste problemet som folk har med de här stativen. Det finns ju 2 stycken låsskruvar vid benen. Så finns det flera här uppe, givetvis. Man gör så här för att öppna där. Man trycker ut dem så här. När stativen är lite gamla är de lite tröga. Där stativet har hängt med ett tag, om man säger så. Jävlar vad det hade hängt med. Okej, det här är det vanliga sättet. Så här kan det se ut då. Stativ står på marken. Jag ställer upp det på bordet så att det syns lite tydligare. Så, lite för litet bord, men ni fattar konceptet. Jag agerar mark med vänsterhanden. Då är det så här att det jag ser väldigt många människor göra när de ska fälla ihop det här stativet. Då börjar de felaktigt då alltså. Då börjar de med den här rackaren. Ser ni? Den här lilla skruven här nere. Rör aldrig den. Jag tänker repetera. Rör aldrig den. Okej? Nu tänker jag göra det bara för att visa vad som händer. Man öppnar här nere. Det är klart att jag ska ha ett gammalt jävla stativ som inte funkar. Om man öppnar den. Då kan man nämligen skjuta upp den här så att man får ner basen i botten. Och när du kan få ner basen i botten, då får stativet ytterligare en punkt. Har en riktigt fett tung jävla lampa eller någonting, en stor jävla gris här uppe. Då kan det vara bra en extra punkt här nere som gör att den står extra stabilt. Men det är typ 1 gång på miljarden som det här stödet behövs. Därför tänker jag nu repetera för 3:e gången. Öppna aldrig den här, för när man gör det, då är det stört omöjligt att få ihop stativet. Och då så, som sagt, jag har ett väldigt gammalt stativ så att det här är extra svårt att göra fel på, men så här blir det då. Så här brukar man se när amatörer fäller ihop stativ. Då blir de så här och så bara, jag fick inte ihop det mer för att de har varit på och pillat på den här motherfucking lägsta skruven. Var inte där. Var inte där. Lägsta skruven ska vara där nere hela tiden. Okej, här. Den ska vara här nere. Jag skruvar åt den. Don't touch den lägsta skruven. För när man har den där nere, då... Du ser, nu går det inte för jag har den inte riktigt längst ner. Då kan du fälla ihop stativet som det är tänkt. Repeterad. Rör inte lägsta skruven. Det behövs inte. Så är det. Nu tänker jag hämta ett stativ som är lite modernare än det här. Det här är egentligen exakt samma sak. Ett 1004 kallas det här för. 1004 back.
för att vara väldigt noggrant. Där har de klokt nog, de som har gjort stativet som heter Manfrotto, de har tagit bort den här skruven längst ner. För det är bara... man blir galen när folk är på och pillar på den där. Så de har tagit bort det stativet, den skruven på det stativet. Fantastiskt! Så istället för att råka ut för sådana där problem, om man inte kan fälla ihop stativet, så funkar det här alltid på alla sätt och vis. Jag ställer upp det på bordet så att ni ser tydligt. Jag agerar bord återigen, fast den går med högerhanden. Det här stativet som är då lite modernare har då den här förmågan att bli platt. När det är platt, då kan man ha många stativ bredvid varandra i en väska och åka till Spanien till exempel. Väldigt enkelt. Jämfört med de här andra stativen som är jättebreda, då får du inte med lika många stativ när du åker till Spanien. Då skulle jag vilja att vi byter ämne och vi ska tala om de här 3 skruvarna. De vanliga, hederliga, olika delarna på stativet. När man höjer upp sitt stativ så kan man göra det här i olika ordning. Man kan till exempel börja med den tunnaste först, för att sedan återgå till nummer 2 som är mellantunn, för att sedan avsluta med det tredje som är då det tjocka. Den tjockaste delen. Här har du då stativet i sin absolut maximala höjd. Jag vet inte hur högt, men det känns som att det är typ 4 meter någonting. Men i de fall där man då inte ska allra högst upp, vilket är ganska vanligt, att man kanske bara vill en liten bit. Låt mig illustrera med en blixt. Jag hämtar en blixt som jag har inblixt. Ponera att man skulle vilja ha blixten i till exempel, av någon anledning, i den här höjden till exempel. I den här höjden så har man då använder det här sista steget på stativet, så är den tunnaste, vilket gör att den blir ju relativt sett inte det stabilaste. I det här fallet så funkar det, men ponera att man skulle vara lite högre upp, kanske här. Då är då den här delen är ju den minst stabila. Då är det ju självklart bättre att köra den tjockaste delen. Så att du har den stabilaste delen underst och blixten där uppe. Kan låta självklart, men jag har många en gång både själv blivit mobbad för att jag inte har gjort så här, som då är då det korrekta viset, medan då jag har mobbat andra. Så från och med nu, betänk vilken del ni tar upp. Nu är det ju så här himla finurligt att om jag ska dra upp det här stativet väldigt högt, då är det alltså smartast att börja med den största delen sist. Börja med den största delen först, så ska ni se vad som händer. Så, ta nästa. Och nu når inte jag till den sista tredjedelen. Och om det här sker under en fotografering och någon ser dig, alltså den mängden mobbing man får utstå, den är på en skala från 1 till 7, alltså lätt en 9. Så vänligen, börja i rätt del när ni ska högt upp. Vänligen, börja inte i rätt del om ni vill bli gravt häcklade. För häckling, börja fel. Det fjärde stativet i ordningen, som också är väldigt vanligt, det är det här. Som fungerar som en bomarm. En del kallar den här för giraff. En del kallar den för bomstativ. Kärt barn har många namn. Den har då en speciell konstruktion här i mitten som gör att du kan höja upp stativet, lyfta upp en liten knapp, trycka ner en liten knapp och vika det så här. Så kan man sätta sina sina blixtar och sina grejer här ute. Viktigt att beakta givetvis att om du har någonting tungt här så faller stativet och kan åstadkomma tåsmärta. Vi provar detta. Ställer den här. Jag måttar med mitt öga nu för att se var ungefär det här kommer landa. Så där sätter jag min tå. Ungefär här. Så ska vi se om jag får tåsmärta. 3, 2, 1. Nej. Men jag är inte den som är den. Jag kan lätt justera för att få tåsmärta. 3, 2, 1. Aj! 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 Så. Gör inte så.
föga effektivt. Fäller ihop det här. Tåplågar stativet igen. För att övergå till nästa stativ som på samma vis har en förmåga att skada människor om man inte vet hur man ska göra. Det här stativet kallas för C-stand. Bokstaven C som i cykel. Bokstaven C som i Charles Monson. Ser ni bokstaven här? Det ser ut som ett C. Därav namnet C-stand. Inte, det är det många tror. Det heter inte C-stand eller C-stand. Vem fan säger C-stand? Ingen säger C-stand. C-stand heter det inte för att det ser ut som ett C, utan för att den här formen är en kvarleva från ett gammalt stativ. Sjukt jobbigt att fälla upp. Det här formen på de här benen har ju då en gammal kvarleva från en gammal reflektor faktiskt, som användes för jäkla massa år sedan, på den tiden innan man hade lampor när man bara reflekterade in solljus. Och de reflektorerna var 100 cm stora och 100 på finspråk heter century. Och då användes den här typen av ben på de stativen. Och då sa man bring me one of those century stands. Century stands. C som i century. That is why they are called C-stands. De har i alla fall såna här ben som ser ut som sen, som ni nu vet varför. Och det är väldigt intressant att de har olika höjd. Jag vet inte om det är så jävla intressant, men de har olika höjd. Det är för att om du har 2 C-stands, låt mig hämta ett till. Jag hämtar ett till. Häng kvar! Jag springer och hämtar ett C-stand till. Ja, det är här inne i C-standsförrådet här. Tjena. Läget då? Ja. Nej, jag vet inte, men... Ja, C-stand. Så, tillbaka. Tillbaka, fortfarande ont i foten. Där, här, så. Här har vi ett till C-stand. Nu ska ni få se själva poängen med C-stand. Varför benen är formade som de är. Eller inte formade, men varför de har olika höjd på detta vis. Jag kan till exempel ha ett C-stand med det höga benet. Alltså högt, lågt. Med det höga benet där, då kan jag ta då nästa stativ med det låga benet. Eller till och med mellanhöga benet och stoppa under. Vilket gör att jag kan ha stativen väldigt, väldigt nära varandra. Stativ nära varandra är jättebra när man fotar speciellt produkter. Då har du stativ och grejer precis överallt. Vad tycker du, Gunnar? Är det bra med nära stativ? Åh, det är fint. Nu ska jag visa varför man gör sig illa på de här hela tiden om man inte vet vad man gör. De har nämligen en så kallad C-stand-arm som man kan ha på dem. Nu ser jag att det här är inte komplett, så att jag måste nog tyvärr gå och hämta ett sånt. Här har vi ett. Här. De har då en sån här C-stand-arm som fungerar som en bom som man kan ha för att peka ut saker. Där borta ligger korven till exempel. C-stand-armen, som den kallas för, eller som jag kallar den för, den, när den fälls ihop så här, när man fäller upp stativet och ska gå hem, då har man den, inte så, men man kanske har den så här, sådär. Och så ger man det här stativet till någon. Så när du ger C-stands till folk, håll alltid i den här så att den är så att den inte kan klämma någon. Håll den där när du ger det till andra människor. Det är nummer 1. Nummer 2 är följande. När man riggar, man använder C-stand, man riggar, man kanske ska fotografera en macka eller någonting. Eller man kanske ska fotografera spaghetti och köttfärssås eller något sånt där trevligt. Så har man det så här, man sätter sin blixt här och sen så springer man för att hämta ketchup till köttfärssåsen. Det är iväg, så kommer man tillbaka, så springer man så här, så är det mörkt, man ser ingenting och så får man den här pinnen rakt i ögat. Eller på tanden. Man kan också få den i örat. För de hamnar lätt i den här höjden. För att undvika det här så brukar vi sätta någonting på. Rekommenderar att sätta någonting på. Jag har till exempel gjort tennisbollar med hål i.
man kan sätta så här. Då kan du utan problem komma med ketchupen i full fart utan att bli särskilt skadad. Det går bra att sätta på vad som helst. En handske. Ja, kanske inte så jävla bra, men ja, ni fattar grejen. Någonting som gör att man inte får den där i ögat eller i örat. Tennisboll, skär hål i. Men jag tar bollen. Ja, jag ska också ha bollen. Ja, ni kan ta bollen. Och då springer jag här och jagar hunden och så bara får man C-stand öga. En sista grej med C-stands. När man då använder den här armen så är det väldigt, väldigt viktigt. Är det någonting av det jag säger idag som är viktigt så är det här som är det viktigaste. Okej? Den här delen som kallas för knuten, där man öppnar och stänger för att föra in och ut sin pinne, den måste man ha på höger sida om stativet. För när då du har någonting tungt här, till exempel en blixt eller någonting, då dras den åt ännu mer. Då kan den inte gå upp av sig självt. Har du knuten på andra sidan, alltså på vänster sida, så här. Så drar jag åt här. Och sätter någonting tungt här. Nej, nu var det ju fan höger igen. Så där måste vi göra. Den sitter fast. Släpp mig. Släpp mig. Så. Där. Nu har vi knuten på vänster sida. Det som händer då när man sätter någonting tungt här är att då kan den öppnas. Och öppnas den så kan den falla ner. Faller den ner så kan det gå sönder. Går det sönder så får du betala pengar. Om du utan försäkring, vilket inte hjälper. För det finns inga försäkringsbolag som betalar någonting om du inte har gjort allt du kan för att saker inte ska gå sönder. Nu ska vi gå upp i storlek. Vi ska titta på lite större stativ. Är ni beredda? Jag hämtar här borta. Vi inleder med det här. Det här är en gammal klassiker, va? Det här heter 087. Stort, jättebra, och ska man någonsin köpa ett stort rejält stativ så är det här. Det här man börjar. Det finns massa stora konstiga stativ, men lika bra att köra det här på en gång. Det har en skruv här under den här plattan. Här förresten bryter vi mot den här regeln att man inte ska öppna skruven längst ner, för här är det den enda skruven som finns. Öppna den. Ta tag med båda händerna här. Och så kommer knycket. Häpp. Den har åkt ner. Man kan låsa den igen om man vill. Och det här har då en wind-up kallas det för. Alltså en vev som man kan veva upp sitt jättetunga, vad man nu har här uppe. Har man till exempel en jättestor softbox eller en lampa som är på 10 000 watt eller någonting väldigt stort, då är det väldigt tacksamt att kunna veva upp sakerna. Så har man stora saker behöver man stora stativ, och det här är ett av de minsta stora stativen. Det finns fett stora stativ med den här diametern och sånt, men de ska vi inte visa nu, för det här är mera, skulle jag vilja påstå, bland det största man har som fotograf. Wind-up stativ 087, sjukt bra. Den här lilla plattan här, det är för att korta människor ska kunna komma upp, hit upp, när de ska sätta upp lampor etc. Tjocka människor som jag, vi kan också stå här, även om så kan vi använda det som ett stöd. Man kan också använda det här stödet för att ställa sin blixtgenerator på. Så binder man fast det lite grann så att det inte ramlar ner. En del av de här har även en sån här inbyggt kardborreband som sitter fast. Jättebra för att spänna fast grejer som man, typ blixtaggregat etc. Men det är också bra för att linda ihop benen när man fäller ihop det och ska frakta det till exempel. Jag ska nu fälla ihop det här stativet. Ska bara dra upp byxorna. Så att... Då gör man så här. Man tar tag med 2 händer här. Man för en fot under. Man ser till att den här skruven är öppen förresten. Nu ska vi då flytta det här partiet uppåt. In under här. En fot under. Och så lyfter jag samtidigt som jag skjuter in benen under. Ibland får man hjälpa till. Men vi märker, vi ser hur det går. 3, 2, 1, lyfter upp. Så, håller emot med armarna. Tar ner min fot hit som ett stöd. Och trycker ihop. Drar åt skruven och voila. Så greven som även han talade utmärkt franska. Vi har nu fällt ihop det här. Då kan man alltså använda det här lilla kardborrebandet om man vill vara lite töntig.
binda ihop det ännu mer så att inte benen far all världens väg. Det kan ju vara bra. Så tar man det här stativet och kilar iväg medan jag hämtar ett ännu större stativ. Här har vi stativ. Low boy kallas det för, låg pojke. Helt enkelt ett stativ som är väldigt lågt, men ändå väldigt stabilt. Annars brukar ju låga stativ vara väldigt ostabila och små. Så ett stabilt lågstativ, jättebra för att ha till exempel blixtar på om man ska lysa på en vägg, eller stora lampor på om man ska lysa på en låg varelse eller liknande. Med hjul har jag på det här. Du kan använda för att ha monitorer på, kan man ha. Som sagt, lowboy kallas det för. Det är också ett vanligt stativ enligt, så man kan höja upp det lite grann sådär. Ett ännu lägre stativ är där. Det här kallas för en tax. Det är nog det lägsta man kan komma. Riktigt lågt stativ. Jag ställer det på bordet för att visa hur lågt det är. Så lågt det är. Se så lågt det är. Flytta på det här. Här kan man sätta blixtar, lampor etc. 3 stycken ben som fälls ut så att det står stadigt. Används mycket hela tiden. Till denna tax så har man en taxsvans. Det heter tax för att den är väldigt låg, som taxar, ni vet. Mjau, mjau, låga. Låg stativ. Då har man då en taxsvans om man behöver komma upp lite grann. Sätter man den där så har man plötsligt kommit upp lite grann. Givetvis har den också en extra förlängning så att man kan komma upp på den här höjden. Vilket motsvarar en normal kulledsooperationshöjd. Tax med taxsvans rekommenderas varmt. Med detta så tänkte jag väl tacka för mig och önska er en god jul och ha ett riktigt trevligt sommarlov. Ha det bra, vi hörs.